Hamis chans och plan tror jag är ändå att försöka komma innanför skinnet på Kaje. Ja, jag kan ju säga det att Hami gick förbi mig förut och sa det. Lycka till Hami. Han gick och pratade med sig själv, var helt inne i bubblan. Och han kommer ge... Ja, man brukar säga 110, men det är väl 1110 som gäller idag. Det här kommer bli en god bit. Fan, man. Nu har jag väntat en hel jävla dag för det här. Och det är så jävla skönt att Medde är tillbaka för FIP Experience number 2. Oj, jag är så nervös. Är det så? Ja. Vad målar du på? Vad sa du? Jag håller alltid på Hami. Alltid. Fan. Och i bild, ja, får man säga ändå, Sverige ettan, Cayetano. Rocka fort. Ja, som alltså har vunnit 5 av 7 SPT i år. Ja. Så han har ju varit lite kungen av svensk padel i år. Ja, och hans partner då, Roger Aromi, vad har han för anknytning till Bond Padel? Han är ju sponsrad av Bond. Ja, han är sponsrad av Bond och det var ju lite kärlek där när han var här första Bond-tävlingen, FIP-tävlingen. Och han stannade kvar och sen var det som att Bond bondade med Aromi. Ja. I bild Håkansson, Kolletorps byggs viktigaste människa på forehand, Hami Golestan. Ja, och om jag har helt rätt så är han alltså sin tredje tävling tillsammans nu med Simon Gittbarek. Alltså tredje tävling som forehandspelare. Ja. För första SPT de spelade tillsammans, då har de alltså ett hårt avgörande set mot Anton Andersson och Tocca. Ja. Nästa SPT, det var ju sist då. Då leder de med 4-3 avgörande set mot Johan Brunström och Alex Regner. Och då har man visat att man kan spela på hög svensk nivå. Och i bild, hans partner då, Simon Gittbarek. Ja. Paddle Sports Club i Eskilstuna. Ja, en otroligt intressant spelare. Han var ju väldigt, väldigt duktig i tennis. Ja. Och sen ska han ju då omvandla det till paddel och det tar alltid sin tid. Det är helt andra slag, det är en annan spelplan och så vidare. Men han börjar ju verkligen nu komma in i det. Fysiskt är han ju fantastisk. Och det roliga, första gången jag sände Simon Gittbarek var i en premiumpaddel i Södertälje. Då säger han så här, hur många tittare? Ja, 1200. Vi väntar 20 gånger sist det är 1400. Legend. Håkis, ja. Hur kommer den här matchen att sluta? Ja, och du ska tänka med hjärtat. Ja, nej, men ja. Det slutar med både ja, med hjärtat. Ja, men Kaje och Aromi vinner. Men Hamis chans... Det är dags för reklam! Jag vet att ni älskar den här delen. Men det här måste uppmärksammas. Våra sponsor Aurora har tagit fram en ny koffeindryck. Och lyssna på de här sjuka smakerna. Det är cayennepeppar, det är ingefära och chisandra. Och ni tänker så här. Tänker ni. Men det är världsindustri. Alltså det här måste testas. Koffeindrycken Aurora. Game and first set. Vad tänker du om en sak? Varje gång du kollar på hans match så torskar han. Han har aldrig vunnit när han har varit. Och händer? Yes, sir. Alltså inte och hem så som folk kan säga. Jag åker inte hem, jag stannar tills Park Lane stänger.
Game, set and match. Mr. Rocafort and Mr. Arome wins 6-1, 6-2. Men det är för att vi går, alltså, så fort de har droppat så går vi framåt. Ja, vad gör någon i Sverige där? När de droppar på oss, vårat nästa slag det är för högt. Men det var exakt det jag säger, för ja, vi går framåt. Så det får bara dutta tillbaka. Ja, precis, exakt. Vi slår de får övertag i alla dem. När du börjar loppa på dem, när de droppar på dig, ja. De var inte lika farliga alls. Nej, jag vet, men den är också svår. Jag missade dem i början, märkte du det? Jag tror att jag inte blev så trygg i dem. Jag ska spela mer nu. Jag måste träna för mig, kom ihåg. Loses core, nu ska jag träna lite. Hör du vad han kallar det? Han är taskig han. Jag är på samma ställe här. Men för en gång skulle vi alltid det. Det är empati här. Jag har mitt kort där. Han kommer bara på besök. Om Med hade gått runt med en traditionell filmkamera så hade det räckt med en filmrulle så hade fått ihop highlights från det här. Det här var inte vad jag hade förväntat mig. Tyvärr. Sen att jag försvarade det var bajs, men du kan inte mena allvar att tro att jag skulle vinna här. Men han är sopan på väcken. Men han är sopan på väcken. Men han är sopan på väcken. Jag orkar inte. Det är en drömmare och en realist efter matchen i alla fall. Varför frågar du han med resultatet? Ja, men det var en seriös fråga egentligen. Jag ska gå fast i Tuna. Vad sa du? See you, good luck. Jag gick back. Folk pratar om att investera i sitt liv, men den här investeringen är ju åt helvete. Hur kan jag komma hit 4 timmar? Spela en timme. För att åka tillbaka 4 timmar. Men tar du med dig något? Eller är det för tidigt att ställa den frågan? Det är klart man tar med sig. Jävligt mycket. För mycket till nu. Det är mycket, men man kan inte torska så här och sen inte ta med sig något. Då har man torskat på riktigt. Då har man torskat på riktigt. Här går du alltid in. Kolla. Bam. Han lobbar med vänster axel. Ja, han är där du brukar. Du släpper aldrig ner någonting. Du bara brukar kolla vad bollen sitter. Där är jag tänkt att gå in. Fan vad dålig overhead jag har, kolla. Jag spelar så jävla dåligt. Ja men vi var så passiva, ja. I allt. Det var som att vi inte ville vara där, fattar du? Eller hur? Vad säger vi bror? Vi vinner tillsammans, vi förlorar tillsammans. Vi diskas tillsammans. Du fattar ju. Vi summerar den här fippen och min paddel just nu. Många säger att jag borde gå över till backhand igen. Och så fort man gör en dålig match så kan man inte bara skylla på att jag är forehand. Utan idag var min och Simons prestation katastrof. Motståndet var annan klass. Och Simon var katastrof, jag var katastrof. Och de spelar bra, det är bara att gå vidare. Men man kan inte försöka hitta sådana lätta vägar att tennisuppställning och jag går över till backhand och det är bara att fortsätta kötta och så tack Bon Paddel för VC:et. Tack för alla som kom och kolla. Tack alla som kollar på Studio Paddel, men förlåt också. Puss och kram, hoppas dig. Varför tog jag med sig drack? Hej, en fråga. Det är onödigaste resa jag gjort hittills i alla fall. Jag har varit sjuk en vecka. Och därför prestationen var sådär. Nej, men helt ärligt. Jag har en fråga till min partner. Jag var sämst på banan idag. Jag var sämst, jag tar det. Men varför hade han med sitt racket? Han vill inte ens ha boll. Han vill inte ens ha boll. De lobbade honom, jag fick ta den. De lobbade mig, jag fick ta den. De slog volley, han var ingenstans nack nu. De gjorde ett dubbel, Aromi var där och Kajo. Jag lagar på. Kör försiktigt.